Hade det inte varit kul om vi hade fått reda på hur lång tid det tog att plocka upp alla pick Hur lång tid som vi har spelat? Det tycker i alla fall jag. Jag vill införa en timer på mitt spel och uppe till höger så vill jag att det ska stå hur många sekunder man har hållit på och spelat i och sen när spelet är slut så vill jag att eh, den här texten ska dyka upp med du klarade allihopa på så många sekunder eller minuter eller timmar eller hur lång tid man nu behöver på sig så det tycker jag vi tar och eh, fixar nu. Jag vill ju visa upp eh, antalet eh, sekunder här uppe så jag tar under canvas och lägger till en ny ui-komponent. Den här ui-komponenten får vi kalla för eh, timer text exempelvis. Timer-texten vill jag ska vara upp till höger så jag trycker på knappen, håller inne allt och markerar den där för att få pivotpunkten längst upp till höger. Sedan så kan vi då flytta ner den här lite grann till där vi vill ha den. Eller så har vi ju faktiskt saklig, någorlunda rätt värden på den där poängrutan där uppe. Om jag trycker på den här account-texten och eh, här borta där vi har komponenten TextMesh Pro så har jag de här tre prickarna. De här tre prickarna, vad de gör beror sig lite grann på vilken komponent man är på. Om jag trycker på de tre prickarna nu så får jag upp lite alternativ. Här får jag bland annat upp Copy Component. Ja, det vill jag ju faktiskt göra. Jag vill kopiera den där komponenten. Hoppar till min Timer text. Hittar återigen den här knappen med de tre prickarna. Och eh, vad kan jag då göra nu? Tar och klickar på prickarna och eh, vad kan jag då göra här? Den försvinner hela tiden. Ja, jag får visa så här på långt håll istället. Här finns det att jag kan pastea komponenten, jag kan flytta den och så vidare. Jag kan Paste Component as New, eller ännu bättre, Paste Component Values. Det är ju precis det jag vill göra. Jag vill pasta in alla värden som den där har i den här rutan. Så jag pastar in de här värdena. Jag får bland annat upp poängnad och så vidare. Placeringen av den är ju också ganska okej okay för att få i alla fall var den förra var någonstans. Så jag markerar win eh, count texten igen. Jag vill kopiera även värdena som transformen har så jag trycker på de tre prickarna. Eh, copy component. Nej, jag kan inte kopiera. Där har vi copy position. Och jag går in under min timertext och placerar de värdena där. Trycker återigen på de tre prickarna och säger PASTE POSITION. Nu landar den på exakt samma position. Det var nästan det jag ville. Jag vill ha den på samma position i höjdled i alla fall. Jag vill ha den på andra sidan. Istället för att stå POÄNG NÄRDA så kan det stå TID. Eh... 11 sekunder exempelvis som en liten container att hålla det där värdet. Eh, vad vill jag ha då för bredd på den här? Ja, vi drar till ordentligt 500 i bredd. Vi kan väl titta på hur bred var kanttexten, den var 100 bred. Vi kan sätta 100 i bredd på den där också så blir de lika stora. Eh, jag vill att den ska vara högerjusterad så bland de här textalternativen så kan jag då Uh, antingen vänsterjustera, högerjustera eller centrera. Jag väljer högerjusterat och sen så drar vi ut den så att den blir ungefär på samma ställe som den här poängräknaren som jag har där. Så nu har vi faktiskt en liten container för det där. Nu tycker jag det är dags att skriva lite programkod så gör att vi kan hantera den också. Så vi hoppar tillbaka till våran kära Unity. Nu vill vi skriva ut texten. I update-funktionen som ändå körs varje, varje frame så vill vi då skriva det här. Så vi vill uppdatera timer värdet varje sekund för vi vill på något sätt kunna säga eh, timer text punkt text är lika med och så någonting värde på hur lång tid har vi spelat det här. Timer text punkt text. Ja, vi kan börja med att deklarera våran eh, sån här så vi skriver eh, public tmp text och kallar den där för timer text. Sådär, nu vill vi kunna använda den här timer-texten. Vi vill använda timer helt enkelt. Så hur gör vi det? Vi skriver ordet timer, och eller, kan skriva ordet time bara, och trycka på ctrl-allt och enkelfnutten som är min i alla fall. Här finns någonting som heter time. Det finns lite statiska properties, fix, time och så vidare och så vidare. Om vi letar i den här listan så finns det någonting där som ser intressant ut. Time since level load. The time since this frame started. Ja, Time since level load verkar vara precis det jag är ute efter. Jag vill ha tidpunkten sedan man startade det hela. Så det där låter som någonting att använda sig av. Time .time since level load. Där har vi allting som har med tid att göra. Det där är en variabel som vi kan hämta in ett värde på. och den här tiden vill jag använda mig av. Jag vill skriva ut den så jag säger punkt to för att skriva ut den för att konvertera det där till ett textvärde. Om vi tittar på hur den här to string fungerar återigen öppna manualen. Rate to string, rect.string. Här finns massvis med olika saker som vi kan säga To på. Om vi letar vidare i den här listan så kommer vi att se att eh, om vi till exempel till den här tostring funktionen skickar in någonting med två siffror så kommer vi att få en tidsutskrift gjord med just två siffror. Återigen så tycks jag skrivit eh, massa kod i update-funktionen. Det är inte så vackert så jag markerar den här texten högerklickar och refaktorerar den till en metod och kallar den här metoden för set timer text exempelvis. Vi sparar det där och ser att i uppdateringsfunktionen funktionen så skickar man nu ett anrop till set timer text och det den gör är att uppdatera värdet i våran timer. Förhoppningsvis i alla fall. Vi behöver återvända till Unity. Vi har en timertext men vi behöver knyta timertexten till våran skript, vårat Player Controller skript. Så vi gör det där, sparar och testar. Noll, noll. Och den verkar räkna sekunder alldeles strålande och allt eftersom tiden går så räknar den upp antalet sekunder. Men utskriften var ju inte så mycket vacker, den var inte så mycket som jag ville ha den. Istället för att det bara står sekunden så vill jag att det ska stå eh, tid kolon sedan ett visst nummer och sedan så vill jag lägga på det här s efteråt för att säga att det här är ett visst antal sekunder så jag lägger på ordet tid före och s efter. Vi tar och återvänder till Unity och playar det där och ser vad som händer. Så där vill jag att det ska se ut att den helt enkelt räknar tiden och och här kan vi då hålla på och plocka upp allihopa och grejen är att när jag har plockat upp allihopa då vill jag att någonting ska hända. Dels så vill jag att den här tidsräknaren ska försvinna och sen så vill jag ändra lite grann i min text också. Det ska stå lite maffigare text. Du tog allihopa på sig och så många sekunder. Det vill jag fixa till så det tar vi och gör. Det gör vi i koden naturligtvis, var annars. Så set timer texten visar upp det där. Jag flyttar ner den där funktionen så att den lägger sig här nere bland mina andra sätt funktioner. Ytterligare ett sätt att få lite ordning och reda tycker jag. Set count text och set timer text och sådär. Den här som kontrollerar om vi har plockat upp 10 eller inte det låter rimligare att ha den i set count text tycker jag för det är den som faktiskt räknar upp saker och ting. Men eh, låt oss säga att vi vill ha reda på hur lång tid saker och ting tog. win text, den som anropas när vi har plockat upp saker och ting, det är ju den här. Vi tar och refaktorerar ut de där bitarna till en egen funktion. Vi kallar den funktionen Extract method och kallar funktionen för Set Win Text exempelvis. Trycker på enter. Så här har vi då en funktion som hanterar det där med att vi har plockat upp allihopa. Man skulle kunna säga som så, det blir lite vackrare. Vi tar och flyttar den här eh, if lika med 10 till den här funktionen. Jag tycker det blir lite snyggare om vi gör det faktiskt. Så. Om vi har plockat upp 10 så ska vi sätta en Win-text. Men vi vill inte bara skriva ut du har plockat upp alla kuber. Vi vill skriva lite mer, lite fräckare. Låt oss säga att eh, vi vill skriva ut texten exempelvis grattis. Eh, du tog alla på... Ja, och nu vill jag ha in hur många sekunder det tog att plocka upp alla. Det vet vi. Vi kan helt enkelt som vi gjorde förut fråga time. .time since level load Säg att det ska vara two string. Vi vill använda två tecken för det där. Där har vi hur många sekunder det här tog. Du tog alla på bla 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 bla, bla. sek Så, exempelvis. Nu då en snygg text när man faktiskt avslutar spelet. Sen timern förresten, det vore ju trevligt att ta bort timern också. Hur tar vi då bort timern? Vi kan förstöra timern, vi kan säga att den ska vara inaktiv, det finns många saker vi kan göra. Den här timern är inget gameobjekt direkt så vi testar, vi säger timer text. Hur ska vi bli av med det? Vi tittar i listan och ser att det finns ett sätt att komma åt komponenten som ligger där i. Komponenten är ju en TMP text. Och vad kan vi då göra med en TMP text? Återigen så kan vi då säga att vi klickar på knappen och säga att vi inaktiverar den. Här. Så vi säger tmp-text.enabled är lika med false jobbigt lång mening att säga om jag får säga det själv. Vi säger till helt enkelt att eh, tryck på den här inaktiv knappen helt enkelt och så säger vi det i kod och eh, det gör vi i kod genom att helt enkelt säga till text objektet att eh, säg dig själv att vara enabled false eller disabled men disabled liksom finns inte så därför måste vi säga enabled false. Jag tycker det är dags att säga play maximized på den här och play på det här spelet. Tiden räknar och poängen räknar. Ska jag göra det här så snabbt jag kan? Plockar upp dem en efter en, styr, styr, styr. Och där har vi plockat upp den sista. Du har plockat upp alla kuber, sa inte vi att det skulle vara något annat som händer? Vi hoppar tillbaka till koden. Eh, om count text är 10 så ska vi säga Set Wintext och eh, jag glömde att spara filen, förlåt. <laughs> jag glömde att spara den, då därför det inte blev så mycket skillnad. Nu hoppar vi tillbaka till Unity och eh, jag får ta och eh, spela spelet och se vad som händer när vi plockar upp allihopa. Att... Eh, att editera en fil och sen inte spara den, ja, nu såg ni ungefär vilka, vilka fördelar eller kanske till och med vilka nackdelar det kan innebära. Nu har vi plockat upp den. Grattis! Du tog alla på 16 sekunder. Nytt personligt rekord faktiskt. Så vad har vi då gjort nu? Vi har infogat en timer i vår värld och eh, Timern funkar på det sättet att vi anropar helt enkelt en funktion som bestämmer det här timertexten. och själva timern i sig får vi reda på genom att anropa funktionen time .time since level load. Det där är tidpunkten som är diffen mellan vad klockan så att säga är nu och vad klockan var när vi startade våran level. Så på det sättet så kan vi då fråga Unity om hur lång tid har vi hållit på att spela och så tar vi det värdet, hur många sekunder det nu är och skriver ut den i vår lilla textmash pro textruta där uppe på skärmen. Det var bra grejer det. Hej!